Det har blivit dags för de svenska historiedagarna 2022. Och nu ska vi röra oss tillbaka till 1600-talet och en av den tidens finaste svenska poeter, Lasse Lucidor. Annika Sandén, som är docent i historia vid Stockholms universitet, arbetar just nu på en bok om Lucidor. Och här får vi höra henne föra ett samtal om författarens verk och dramatiska liv tillsammans med Svenska Akademins Peter Englund. Kan jag få börja? Du får börja. Jag skulle bara säga att det är jätteroligt att få sitta här och prata med om Lasse Lucidor och 1600-talet med dig. Jag fick en fråga för kanske var fyra, fem månader sedan, så var det någon sån här förfrågan, jag tror det var från radion. Och så framkom det då så småningom att de ville ha en 1600-talshistoriker, och då sa jag, jag är nog kanske inte längre 1600-talshistoriker. Då ska ni prata med Annika Sandén. Sådär. Tack för det. Mm. Och jag vet nu, alltså du har ju precis som David sa, har du skrivit en hel del. Alltså du är verkligen 1600-talshistoriker. Jag är lite mer all over the place. Ja, jag känner nog att jag inte riktigt vet. Redan 1680 tycker jag det börjar bli lite modernt. Och 1560-70 så börjar jag liksom, jag börjar känna mig lite hemma. Så att det har nog blivit 1600-talet mer och mer. Och ju mer man håller på så lär man ju känna människor. Den stadsstyrelsen i Linköping, jag känner honom, Peter Mattsson, jag känner han i Stockholm. Alltså, lite sådär. Så man rör sig inom ramen för rum där man börjar känna sig hemma. Man börjar få lite kläm på vad det här är för en tid och sådär. Det kan jag förstå. Men vad är det du tycker är som mest fascinerade just vad gäller 1600-talet? Jag har ett eget svar, men det tänker jag inte. Ja, nej, men jag tänker nog att från början var det nog lite en slump att det blev just 1600-talet, just för att jag från början var intresserad av det där som var verkligen för länge sedan, för modern, tidigmodernt, allt det där som vi tänker oss av när man liksom för det moderna, för industrialiseringen. Och 1600-talet med sina källor och det som gör det möjligt att studera de här sakerna. Så då hamnade jag där. Och sen återigen det där att jag huvudsakligen intresserar mig för människor. Så kallat vanligt folk, men även sådana där typer som Lasse Lucidor. Som kanske, vi kan prata mer om det där sen, vad han egentligen var för en person. Mm. Men att 1600-talets samhälle också är ganska spännande, i alla fall i städerna och i synnerhet i Stockholm, huvudstaden Stockholm, där ju vi kan se en social rörlighet som är helt unik under 1600-talets mitt. Mm. Det händer så mycket. Ja, och en av de här personerna som det händer väldigt mycket med, det är ju Lasse Lucidor. Men i dina böcker så tycker jag det är väldigt tydligt att se att du arbetar med människor. Det är, liksom, det är människoöden, men det är oftast ett, det är inte ett vimmel av människor kan jag säga, men det är klart identifierbara individer om en många sådana. Och nu vet jag att du har påbörjat arbetet på din första riktiga biografi. Mm. Och det är om Lasse Lucidor. Då måste du först liksom få in oss på kartan. Vem var Lasse Lucidor? Han är ju en poet. Han är ju har en given självklar plats idag i svensk litteraturhistoria. Han publicerade en lång rad tillfällesdikter som ju var den litterära genre som dominerade på 1600-talet. Men sen är han också berömd för sitt leverne, eller framförallt för sin död. Och det är ju lite sådär med att jag skriver ju en biografi, och jag har ju då faktiskt oberoende av dig och din föreläsning igår, så har jag försökt leka lite med formen för hur en biografi kan skrivas. Och jag har skrivit det lite som en deckare, och då vill jag ju inte avslöja hur det går. Men han dör ju på slutet, som ju alla människor har gjort någon gång som levde på 1600-talet. Ja, ni fattar. Det är lite så. Men i alla fall, så det jag skulle säga är att hans död är ju lite så här spektakulär och lite känd. Och inte desto mindre så tycker jag att just det är en bra utgångspunkt för en biografi. För att jag tänker mig då att om man börjar med hans... Jag börjar inte med hans död, men vi börjar med att de går in i den här krogen Fimmelstången som det ju rörde sig om. Och sen så, var ligger den? Så vi den också ligger alltså i Gamla stan. På Kinstugatan. Alldeles nära
tyska kyrkan. Och alltså en annan sån här helt anekdotisk sak är att rätt över gatan på nummer 11, där växte alltså Carl Michael Bellmans farfar upp samtidigt. Den här Arent Bellman var 10 år när Lasse och hans kompisar klev in genom dörren på nummer 14, Fimmelstången, den här kvällen. Vilket år var det? 1674. Ja. Så då tänker jag, och den här är ju känd, den här kvällen och natten. Vi har protokoll och det är många som har skrivit om den. Och vi vet att Lasse var på dåligt humör, att han var vresig och grinig och han slängde ett ölglas i väggen och han vägrade att besvara de andra skålar. Vi vet en del, men vi vet inte riktigt varför han var så där arg och sur och grinig. Men då tänker jag då att den här biografin, i den mån det låter sig göra, så att man går i hans fotspår från han är liten. Man följer honom i hans liv. Man sitter bredvid honom när han skriver. Man är med honom när han fryser i fängelset. Man liksom, jag går jäms med honom i den mån det låter sig göras. För att då så småningom kanske förhoppningsvis bygga upp en förståelse för varför han var så där grinig. Alltså, de specifika skälen lär vi aldrig få veta, även om jag har en idé. Okay. Men den tänker jag inte berätta om idag. Nej. Men så att liksom just det här att man genom att det finns väldigt få biografiska uppgifter om honom egentligen, men att genom att sätta in honom så där hermeneutiskt och mikrohistoriskt i det här, i sitt sammanhang, så kan man ändå få veta ganska mycket om den här människan vid den här tiden och kanske också faktiskt varför han var så där benägen och mana till kamp och dra sin värja och så, som han faktiskt gjorde flera gånger under sitt liv. För då fråga, liksom, vad gav dig impulsen att överhuvudtaget börja skriva om just att det var Lasse Lusero du skulle skriva om? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tänker att han, lite grann som väl många av oss, att vi har med oss Lucidor från skoltiden. Man känner till honom, man vet vad man var och att han har en livsbana som är lite spektakulär och lite lockande. Den är lite exotisk sådär och så. Och sen tänker jag att jag kanske personligen dras till lite sån här begåvade svarta mörksynta karar eller män eller ja. Nej, men alltså det ja, finns något, alltså jag har skrivit om bödlar, jag har skrivit om brottslingar och sådär, och sen ni förstår hur svårt det var att skriva om lekar och glädje för mig. Okay. Nej då, nej, men jag tycker att han är en fascinerande person och han gjorde alla de här sakerna och han skrev de här, han är ju berömd för sina dikter, de här sorglustiga dikterna, och de var helt genrebundna, så det är jättesvårt att dra egentligen, vaska ur någonting om honom ur de här dikterna, men samtidigt så kan man inte riktigt låta bli att göra det, särskilt som de ju är så starka, så drabbande, de är så grip. Så man kan liksom inte låta bli att läsa in hans inre, eller åtminstone lite grann. Särskilt då som man då, om man då sådär historiskt följer honom i spåren, så kan man ju se att det liksom det överlappar varandra. Händelserna i hans liv och sen då dikterna han skriver. Så det finns beröringspunkter. Det gör ju att man åtminstone, ja, man frestas att tänka att de har med varandra att göra lite grann. Men du ser det här, du ser ändå problemet, alltså hur det här problemet som att man har egentligen inte under 1600-talet, och det har du egentligen inte ända fram i 1700-talet heller. Du har liksom inte en det man kallar en modern författarroll, alltså att Nej. Författarens plikt eller författarens idé är att uttrycka sig själv. Utan jag vet, för jag när jag skrev en avhandling, då läser jag väldigt mycket tillfällighetspoesi. Utan du kan ju berätta vad tillfällighetspoesi är. Jo, men det var ju lite så här att alltså med renässansen så väcktes ju intresset på nytt för de här romerska skalderna och grekiska skalderna. Och svenskan var inget språk som man uppfattade liksom lämpade sig för lärd diktning. Men under 1600-talet så började man ändå göra det med Stjärnhjälm inte minst. Och sen är också det här att alltså litteratur var egentligen ingen
alltså vi hade folkvisor som av tradition, men det som han skrev var ju beställningsverk. Och det var ju då i huvudsak till födelsedagar, människor som ville ha en dikt till sin, som man ville uppvaktas vid sin födelsedag eller vid sin begravning. Och det fanns liksom en marknad för detta, och det här hänger ju då ihop med de här samhällsomvandlingarna på 1600-talet. Vi har ju en framväxande social klass eller grupp i Sverige. Alltså vi har civila militärer, vi har massa statstjänstemän, vi har ju en förvaltning som liksom exploderar. Vi har mängder med ämbeten och departement, kollegor som kommer till. Och vem ska besätta alla de här posterna om inte dugliga tjänstemän? Och adeln kunde ju inte, som ju kanske bestod av 20 familjer eller någonting sånt där vid tidigt 1600-tal. Så det måste liksom till en massa människor. Alltså det finns en rörlighet som är helt unik under 1600-talet. Och särskilt då i de stora städerna och huvudsakligen Stockholm. Och i den här sociala liksom turbulensen så blir det ju också det här med att det är väldigt viktigt det här att markera den här nya positionen. Det blir väldigt viktigt det här med hur man klär sig, och det är också då väldigt viktigt att markera hur man inte får klä sig. Vi har sett, ni kanske har lyssnat på Mikael Alm i förmiddags, det här med hur man ska reglera ståndstillhörigheten med olika kläder och sånt där. Och det här var ju synnerligen viktigt på 1600-talet. Det var verkligen så här, man fick absolut inte ha silvertrådar och spetsar och pärlor och såna där grejer. En borgarfru fick absolut inte låna av en adelshustru som hon råkade känna hennes kläder till någon bankett, utan det skulle tydligt synas. Men den här kampen gjorde ju ändå att det fanns ett intresse av att liksom, ja, markera den position man hade uppnått. Och i det här så växer det då fram bruket av att köpa sig ett fint litet häfte, tryckt litet ark som ju då befäste ens ära i en fin och prydlig bröllopsskrift till exempel. Så det liksom växte fram en marknad för poeter. Så det fanns vimlade av unga skribenter i Stockholm som Lasse Johansson, som skrev och fattade, åh, nu har de hört talas om ett stort högre ståndsbröllop i staden. Då ska alla dit och lämna fram en skrift och hoppas på att få en slant i betalning. Därför att det var meriterande. Just det här att skriva dikt eller skriva poesi, det hade då liksom inget självändamål, utan det var egentligen att man visade sig duglig som retoriker, duglig som skribent, att man kunde föra fram ett budskap. Så just det här att författaren själv skulle synas så lite som möjligt i verket själv, utan det handlar om att man skulle skriva fram hur duktig du är eller hur bra du är. Men det skulle göras på ett intelligent, begåvat sätt. Alltså att man visar att man kunde alla de här mytologiska, antika historierna. Och man kunde laborera med språket. Och Lasse då, jag kallar honom för Lasse hela tiden, Lasse Johansson. För det är lite grann personen jag ju intresserar mig för. Mm. Lucidor var ju bara ett av många namn egentligen som man använde sig av. Mm. Men just det där att man då kunde visa att man på ett begåvat och intelligent sätt, och han var ju också väldigt populär även i sin samtid för hur listig han var och snillrik han var, och det är väl det som är lite grejen då. Och jag tänker att det är bra då att man inte är litteraturvetare, så att man inte behöver, eller jag vet inte, jag tänker att jag är inte så, det är lite, alltså man kan nog ändå tillåta sig att se att de sticker ju ändå ut. Vissa blir populära, andra blir inte så populära av alla de här hundratals tillfällesdiktarna. Vissa blir förbjudna. Ja, och Lasse blir till och med hamnar i fängelse för en dikt. Så att jag menar, det man skriver sticker ut i varierande grad på ett bra eller mindre bra sätt. Att det är väl så att en del av komplikationen med det här, med de här tillfällighetsdikterna, det är ju det att en del är ju beställda. Mm. Men väldigt många är ju skrivna på speck, som man säger nu för tiden. Alltså att man skriver dikter och så kommer man dit och så hoppas man att man ska få en dusör. Och att då ingår det ju, det är det jag är ute efter när jag pratar om det med liksom moderna författarrollen. Då ingår det där givetvis att man lägger sig ju så nära objektet som möjligt. Man går inte dit för att uttrycka sin egen själs oro, utan man försöker, om man är det ett borgarbröllop, så då försöker man också... Exakt, det ska anpassas efter, dikten ska vara då, är det ett högadligt par så ska det vara, dikten vara i hög stil. Det ska inte vara massa skämt och prutt och skoj, och det ska vara i... För det förekom.
Ja, det förekommer. Om man skrev till sina vänner eller så där, så kunde det vara mer skämtsamt och lite roligt. Och Lasse då, han blev ju också känd under sin samtid för att han var lite vågad, eller inte så lite vågad. Och framförallt så tyckte man på 1700-talet och 1800-talet, och man då ju inte tyckte att tillfällesdikten var något att ha överhuvudtaget egentligen. Och därför man då också inte riktigt såg Lucidors värde som diktare. Därför att man såg egentligen lite ner på tillfällesdikten. Men det var ju också en del av genren att de här bröllopsdikterna skulle innehålla en sån här lite ekivok gåta på slutet. Så det är liksom han, det är både och när det gäller honom, att dels är han otroligt genrebunden och svårt att veta vad som är, att han bara är en jätteduktig liksom imitatör, eller att, och det var ju också där de skulle vara. De skulle ju använda sig av de här gamla grekiska myterna. De skulle använda sig av Horatius och Aurelius och alla de här giganterna, vad de hade gjort. Det skulle man kunna knåpa ihop så att, till ett lapptäcke, men där skarvarna skulle synas så lite som möjligt. Men kan du berätta någonting här, för nu du bara tangerar det här, att han faktiskt hamnade i finkan på grund av poesi. Jag sa ju också att det var ju också, som jag sa, att han hade ju också dikter som blev förbjudna. Ja. Så kan du berätta någonting om det, alltså den här mer, ska säga, den lite mer vågade, eller den här kontroversiella sidan av hans poesi där och då? Ja, det var ju så här att han hade, efter ett lite turbulent liv, så hamnade han ju i Stockholm 1669 på sommaren. Var hade han varit innan dess? Ja, han, ska vi dra hans biografi så där lite snabb, eller? Snälla. Ja. Han är född i Stockholm 1638, och sen så flyttar han med sin mamma och pappa och sina äldre syskon. Han har två äldre systrar och så har han två yngre bröder. Och de bröderna är nog rätt så, kanske 1 och 3 år, eller 1 och 2 år. Och Lasse, ja, det är en liten familj med ganska så små barn som då flyttar till Svenska Pommern. Och där Lasses morfar är stationerad som skeppsamiral blir han så småningom. Han är en sån här man som har klättrat i stigit i graderna under sin karriär. Han började som en enkel båtsman, men då när han dör 1653 så har han blivit adlad till och med. Till, vad heter han? Strusshjälm. Strussar var ju en slags båt, en sån här, eller skepp, flatbottnade historier som man var väldigt vanliga på 1600-talet tydligen. Så han var båtbyggare, skeppsbyggare där vid örlogsvarvet i Stettin, nuvarande... Stettin. Ja, det ligger i Polen idag. Så där växer han upp, men bara, och hans mamma och pappa dör båda ganska tidigt. Så han är ju tidigt föräldralös och växer upp hos sin morfar. Men så när morfar dör är han då kanske, vad är han då? 53, då är han 15 år. Och strax därpå, och då får han flytta till Kantorn i en stad 3 mil bort. Hans yngre bröder flyttar till någon annanstans, och den äldsta systern i Sverige. Så det blir en, liksom en splittring där, så, helt klart. Sen så skickas han iväg till universitetet i Greifswald, för då har då den här killen som gifter sig med hans stora syster, Lars Assarsson, som ska visa sig vara en varmhjärtad person som ju kliver in som beskyddare åt hela den här syskonskaran, alltså sin hustrus syskon, som ju då inte har några anförvanter. Och han skriver en miljard brev till Carl Gustav Wrangel, ni vet, riksmarsken, som ju blir de här barnens överförmyndare, om att de ska få ut pengar efter morfarn och det här arvet. Ja, det är en jättekrånglig historia, för de får aldrig ut det här arvet. Så Lasse är ju verkligen utfattig hela sitt liv. Men i alla fall så hamnar han då i Greifswald och studerar. Och sen så är han då ute för ett antal bråk och tumult i staden. Det visar sig att han ju är lite bråkig och hamnar i arresten eller i häktet. Och det här kan man då läsa i de här akademirättens protokoll. Alltså universiteten hade ju som en egen jurisdiktion, alltså där man kunde utdöma enklare böter, och att man framförallt kunde sitta i kistan eller prubban, alltså i häktet under en liten tid. Och det gjorde Lasse i alla fall 2 gånger.
En gång hade de gått besärk inne på stadskällarmästarens, eller på, vad heter det? Rådhuskällaren. Massakrerat dörren och förstört inredningen för att den här stackars källarmästaren ville stänga om stället. Alltså, det är många konflikter mellan studenterna och alla möjliga slags representanter för borgerskapet i Greifswald när han är där. Mm. Och det är lite intressant, för då kan man läsa i de här protokollen att den här källarmästaren har inte sett vem det är som har förstört dörren. Han har inte sett, han kan inte säga vem det är, men jag hörde Lasses röst. Ett vittnesmål, men han utvecklar inte det där. Men man tänker ju lite grann att varför känner han igen Lasses röst? Är det för att han alltid bråkar och skriker? Eller är det för att han alltid sjunger? Är det för att han alltid hörs? Eller är det för att Greifswald bara är så litet så att man känner igen alla efter ett halvår i Greifswald? För det var ju verkligen ingen stor stad. En fråga där. Mm. Och hur slutar det då? Hur slutar hans vistelse i Greifswald? Det slutar, vi vet inte exakt vad som händer, men man skulle kunna tro att han känner att han bör dra därifrån, för han drar då till Leipzig, som ju inte alldeles nästgårds men ganska långt ifrån, men som också är en anrik, fin, gammal universitetsstad. Det är bara det att 30-åriga kriget har ju liksom sargat Tyskland. Det är ju ett skadat land. Städerna, kulturlivet, för att inte tala om ekonomin, allt är ju, det är ju en sargad, ett sargat land. Och nu är det 1657-58 någonting. Ja, det är mindre än 10 år sedan kriget slutade. Precis. Och då är det så här att i Leipzig så är det också så att den här Lasse Johansson figurerar i de här protokollen. För då, och då i där så är det ett sånt här våldsamt studentupplopp. Och sådana här upplopp ska tydligen inte ha varit alldeles ovanliga i de här tyska studentstäderna. Just för att alltså efter reformationen så kom de här då, de som blev, alltså de katolska universiteten kom att liksom dra sig undan och få nästan lite klosterlik tillvaro. Alltså de drog sig undan städerna, medan de här protestantiska universiteten förlades ju i städerna. Precis som då i Greifswald, att folk hade ju då, eller ja, som här i Uppsala, att man har ser studenter överallt. Och just under de här åren så ska det också då ha varit väldigt rörigt, alltså organisatoriskt på universiteten. De hade inga pengar, det var mycket liksom kamp både mellan universiteten och med studenterna, och mellan studenterna och stadsbefolkningen. Och de säger, det finns någon tysk sån här historiker, någon från förra århundradet, någon nästår i Tyskland, som ju då har kallat det här för att 1600-talet är liksom, slår alla bottenrekord som finns i förfall, alltså moraliskt förfall är ju han avser då. Att universitetsvärlden, det var kaos, det var bara våld och bråk och penalism. För det är någonting som kommer till. Alltså första gången man ser ordet penal och penalism i det tyska språket är i de här protokollen från Leipzig. Jaha. Och där är Lasse. Man tänker liksom, det finns någonting i det här att det är splittring i familjen. Han kommer till det bråk under hans studenttid, som ju ändå är en tid när man är ganska ung och man formas. Men sen är det då det här att då är det ett jättestort studentupplopp i Leipzig. Och det är liksom 20 sidor i protokollsboken, och det är ju då alltså borgmästaren, det är universitetet, det är massor med parter som är indragna i det här, för hur ska man lösa det här? Vem har gjort vad? Och man fängslar kanske, ja, det är ju åtminstone 200 studenter som har gått i det här tåget. Och det, har det, de ingen, gått det här är ingen liten händelse. Det är ingen liten, och de har gått igenom och slått sönder rutor och varit inne i borgarnas hem och kastat ut duntecken, så fjädrarna har, alltså de har verkligen gått besärk. Och sen så efter då, för att göra en lång historia kort, så kommer då i alla fall, kommer de ner till sådär en 15 studenter, som att det här är gruppen som har varit värst. Och vem är Krötäggen. Då inte en av dem, om inte Lasse. Jaha. Och slutligen så är det två som är de stora, som man då säger, de har gått i fronten. Det är de som har gått med de här, vad heter det nu, en sån här klubba, karbas. Ja. Vapen, alltså klubbor, vapen. De har liksom gått längst fram, och då är Lasse en av dem. Så då blir han relegerad från universitetet. Och då är han ju då, och det vet vi ju sen då genom alla hans dikter, att han är ju otroligt bildad och kunnig
Han har ju lärt sig en massa. Han har inte bara bråkat när han är vid universitetet. Nej, nej. Han har ju gått på seminarierna också. Men han är ju då alltså ingen examen. Nej. Och vad ska han göra nu? Men han har ändå undervisat här. Men sen är det ju, sen kommer han ju då, gör han ju en lång resa. Och så landar vi då 1669. Det var där vi var, ja. Precis. Just det. Och det tycker jag, det är en sån här sak som jag hoppas att du klarar av att reda ut. Jag har bara sett en detalj nämnd, men aldrig några detaljer. Alltså, bara som en detalj. Men det är ju så att när han så småningom tar sig hem till Sverige, så är det som del av ett kringresande teatersällskap. Mm. Och det tycker jag är en fantastisk detalj. Ja, det är faktiskt lite roligt. Tyvärr vet vi inte så mycket om det. Men det sägs ju då när han kommer till Uppsala, eller då man kan spåra honom i källorna, att han dyker upp här 1668. Självaste Olof Rudbeck har han då har tagit denna Lasse Lars Johansson under sina vingar och rekommenderar honom för den här språkmästartjänsten som är vakant då. Mm. Tydligen har då Lasse uppvaktat den här Olof Rudbeck och fått honom att liksom ta sig an honom, för han visar sig ju ha såna fantastiska språkkunskaper, den här personen. För hur många språk är han behärskad? Ja, 7. Han är ju en, och han är alltså en överdängare på språk, säger då den här poesiprofessorn, som ungefär samtida med Lasse på 1680- och 90-talet finns det. När faktiskt den första litteraturkritiken börjar växa fram i Sverige. När man börjar studera litteratur lite mer på en, från en lite mer akademisk vetenskaplig grund, så kan han säga att den här Lucidor är ju monstruöst bra. Han är ett geni. Han har massa skarpa invändningar också i och för sig, men han kan liksom inte, det går inte komma undan att han är en riktig begåvning, och framförallt på språk. Ja, och det är uppenbart att det är någon slags dubbelt språkgeni, alltså dels att han behärskar alla dessa språk, och att han dessutom är en sådan fantastisk poet, för han sticker ju ut. Det finns ju inte många i hans klass i Sverige. Ja. Men det här med komedianterna, så verkar det ju vara så här att när han då går här i Stockholm på gatorna och inte har någon försörjning, och han har ingen, han lever ur hand i mun, verkar det som, och så springer han då, antagligen har gått till så här, att han då springer på några kompisar från förr, nämligen en Johan Ulisch från Leipzig. Det är alltså en sån här komediantgrupp som då är och besöker Stockholm. Mm. Och den här Johan Ulisch, han är då från Leipzig. För just när Lasse var där så bildades en studentteater där. Så de känner varandra. Och det har man kunnat konstatera då, att de sammanstrålade på något sätt. Så vi gissar att Lasse då hängde med dem ut. Mm. Och det här är ju intressant, för att komedianter hade inte något sådär strålande anseende. Taskspelare. Ja, de var inte någon sån här. Samtidigt så tycks det, och det är det här lite grann med hans namn Lucidor, hur det kommer in i allt sammans. Och det tänker jag att det speglar också lite hans person, som jag ju är ute efter. Nämligen att när Lasse växte upp i Tyskland så var det såna här herdevisor väldigt populära. Herdediktningen var på stark frammarsch, och det har också sina rötter i då antikens Grekland och den diktningen där. Och det är såna här liksom romantiska visor om herdar och herdinnor, hur de svärmade när de var ute och vallade i sina får och getter och sånt där, och det blomsträngar och sånt där. Och det handlade också lite grann om vanligt folk. Nu har väl då kopplingar till folkvisorna då, snarare än att det hade inte så mycket med adens förhållanden att göra, utan de var populära. Och i de här visorna så var Lucidor, för de växte då fram på 1600-talets början i Tyskland och blev väldigt populära. Och Lucidor var ett sånt där vanligt namn som många sådana här herdar hade. Herdar. Och vad betyder Lucidor? Och Lucidor, jag vet inte riktigt, men Lucidor, Rosidor, Celadon, Clarimond. Alltså ni hör den typen av namn, det var så de hette. Lucidor betyder någonting lysande. Luciditet är ju något sånt här lysande, någonting som lyser och gnistrar, någonting. Så det ligger något åt det hållet då. Men hur, får jag bara fråga där? Förlåt om jag bryter här, men om vi inte tänker då att Lucidor står för lite grann den lysande, men samtidigt så är han så att säga Lucidor den olycklige. Mm. För en så, alltså det verkar ju ändå, det verkar ha gått upp och ner, men han är i Uppsala och har en tjänst.
Men hur hamnar han på fyllan och villan i Stockholm så småningom? Vad är det, hur går hans liv efter det? Nej, men alltså, vi måste ta det här i rätt ordning. Ja, förlåt mig. Mm. Jag blir så nyfiken. Ja, nej, men alltså, så här, det här med herdeskapet eller herdandet. Mm. Det är alltså romantiserat, men det är också romantiserat yrke. Det är en romantisering kring figuren herden som en sån här som ju... Och särskilt de här som driver boskap över stora geografiska områden som är helt fria, som är, de tillhörde samhället eller byarnas nätverk. De fick liksom mat och ett rum när de kom till byarna, men sen så stack de och sen så kunde de vara ute i månader och ja, det blir liksom lite mytbildning kring de här fria herdarna. Mm. Och på samma sätt är det ju med de här skådespelarna. Att det är ju lite grann att de lever lite parallellt med oss andra som knatar på. Men de lever ju fattigt enkelt, men de har den här friheten. Ja. Och jag tänker att han kanske kände igen sig i dem eller gjorde en dygd av nödvändigheten, någonting sånt. Men då när han kom... Ja, nu tappade jag bort mig här. Ja, det var jag som... Nej, jag frågade här hur han hamnade i Stockholm, i och med att han var på universitetet här i Uppsala och undervisade. Mm. Jo, men han undervisade då studenterna och det var den här vakanta språkmästartjänsten. Men på ett eller annat sätt så blev det ingen anställning. Och det vet inte vi riktigt. Men när man kan nu liksom ha hela hans liv så här och ser vad han är med om, så tycker jag att det här är bara en av många såna här smällar som jag tycker han verkar liksom... Vad säger man? Han råkar ut för. Mm. Alltså, det blev ingenting. Och sen så kommer han då till Stockholm för att kanske då söka lyckan här. Det är ju trots allt Stockholm bar kanske löften om liksom fler möjligheter. Mm. Lite bränd kanske. Så begav han sig till Stockholm. Och nästan direkt när han kommer hit så får han då höra om det här stora högreståndsbröllopet som ska ske då mellan ett par ur den riktiga högaden. De här som brudgummen är Kristoffer Gyllenstierna. Han är ju liksom kammarherre hos den lilla unga Karl den IX. Det är alltså riktiga gräddan av den svenska aristokratin. Han ska gifta sig med en dotter, Gustav Oxenstierna. Och så skriver då Lasse ett bröllopskväde som heter Brudfackla på ett tema som är då om giljarens kval, alltså giljaren, friarens vedermödor. Som är ett sånt där känt tema, men som man då nu så här i efterhand kan tycka att det är inte lite vågat att skriva. För det är lite skämtsamt, lite sådär, för det här är ju ändå ett högadelspar. Men det gjorde han. Det finns ju i den här dikten, det finns ju liksom kritik av, eller kritik. Han framställer ju brudgummen som nästan snudd på patologiskt svartsjuk. Men det är inte i den här dikten. Nej. Det här, i den här dikten så slutar han med att... Eller han skriver den lite snabbt sådär. Men sen visar det sig då att turen är ju då den att dennes bror, Konrad Gyllenstierna, ska gifta sig snart på, bara några månader senare. Mm. Så då fortsätter han det här giljare kval-historien. Och så skriver han då en dikt också till dem. Till det här nya paret. Och då har vi Konrad Gyllenstierna som gifter sig med Märta Kristina Ulfsparre. Hon är bara 15 år. Och det här är alltså super, nästan som kungen. Och vem är med på deras bröllop om inte just den unge kungen och hans mamma, alltså änkedrottningen. Alla är där. Det är riktigt sån här fantastisk, tjusigt sällskap. Och där då under den här bröllopsfesten så ser han till att få överlämna sin dikt. Och så går dagarna, han får ingen betalning. Och sen så går ju dagarna och sen börjar det ju liksom även Lasse börja få förstå att den här har ju inte landat så väl. Den har ju tvärtom upprört dem ofantligt. Därför att de ju uppfattar att de har blivit liksom inte bara smädade utan alltså rent förtalade. Alltså det här blir en rättssak av detta. Okej, men har jag rätt där? Att det är bland annat där han framställer brudgummen som patologiskt svartsjuk. Och det här kan man ju då se i tidigare forskning att en del har tyckt att den här Konrad Gyllenstierna, han hade ju ingen humor.
fy vad känslig man får vara och sådär. Men det får man nog säga att här finns det verkligen ett case. Det finns ett case. Och man kan undra faktiskt lite vad han tänkte, Lasse. Och det som är intressant är att han ju faktiskt hävdar sin oskuld hela tiden. Mm. Och det är en jätteintressant rättegång. Och det finns ju då, tack och lov, så finns ju den här rättegången. Alla processhandlingar finns transkriberade av den här mannen som ju nosade fram, men nosade rätt på de här vid 1900-tals början. Det är helt fantastiskt. Men de ligger också nu i Svea hovrätts arkiv, så det går ju att läsa dem. Och det går ju då att ta del av Lasses röst faktiskt för första gången, eller hans handskrift. För att det är ju så här med honom att han har ju inte, det finns ett enda brev som han har skrivit som är bevarat. Sen finns det inte mer. Det finns ingenting. Det finns inga kladdar, ingenting. Det finns bara hans tryckta alster. Mm. Så att det här är ju en unik källa till en massa med saker just. Och då är det här med äran, den här tiden. Varför blev han så störd, Konrad Gyllenstierna? Och det var ju på massa med saker. Lasse, han har ju då skrivit återigen om Giljarens kval. Och han skriver ju då den här Giljaren som en riktigt lite, ja, löjlig typ. Den här, han har så här löjliga franska kläder och det är så töntigt och fult och fjantigt allting. För att inte tala om den här bruden. Hon är kort som en dvärg, får vi läsa. Hon har i andra sådana här, när man ska skriva då om kvinnor och brudar, alltså det, gemålen, så är det liksom rubinröda läppar och det är rosenröda kinder och det är vacker vid. Här skriver han om kinder som ett skollat zoo och hon har ålskinsläppar och glosögon. Alltså man tänker lite grann, hur tänkte han här? Får jag fråga då? Ja. Hur gick det då? Ja, det gick ju så där kan man säga. I rättegången? Det gick alltså, först blev han då faktiskt fantastiskt nog friad i rådsrätten. Mm. Det var ingen smädedikt. Man kunde inte slå fast att han hade. Det var ingen förtalskrift. För att han skrev ju bara om kvinnor i allmänhet. Han ville visa på att det här liksom, hur man ska smörja och smickra och flörta och fjäska för de här som man vill gifta sig med. Att kvinnor är inte någon sån här jordgudinnor, utan kvinnor i verkligheten har ålskinsläppar och ibland får man stå ut med det. Det var ungefär så han menade, säger han. Så man kan liksom inte säga att det är en förtalskrift. Däremot så döms han faktiskt för att ha skrivit den här dikten som oombedd, för det får man nu längre inte göra. Men då blir ju Konrad Gyllenstierna rasande vred och överklagar domen och så går det då till Svea hovrätt. Så det är så det går till. Okay. Och där så blir han faktiskt också friad till slut, det måste man säga. Så det, på ett sätt så är det ju, det går ju bra för Lasse. Han blir friad även där, men han får ju, men han är, jag uppfattar att han är stukad efter den här historien. Alltså ett helt halvår sitter han där och det är ju svinkallt i det här häktet och han hungrar. Så att, och då, han vet inte hur det ska bli och han skriver ju också då, tycks det, att det nu han skriver den här sin fantastiska, den här hjärteknipande, skulle jag sörja så vore jag tokot, som ju är en sån, som en uppvisning i allt vad stoicism är liksom, att han, alltså man vill gråta av rörelse och sympati med den här stackaren, för att hur dumt och oklokt än var så sitter han här och han rör mig, eller oss tror jag, med sitt lidande. Får jag fråga bara så här avslutningsvis, alltså, vad är det du tycker, vad tycker du har varit svårast i det här arbetet? Om vi säger så här, först, hur långt har du kommit och vad har du tyckt har varit svårast hittills? Alltså det är ju ett pågående arbete och jag tänkte när jag gick in här förut så tänkte jag, ni vet Stockholm, Slussen, ni vet. Det dånar och ryker och det är rörigt och det är... Nya Slussen, ja precis. Och så är det lite grann i mitt huvud faktiskt. Att det är väldigt mycket byggnadsställningar. Det är väldigt svårt att se vad det ska bli av det här. Men jag tänker att
det var verkligen inget bra svar. Jag tror att det ska bli en bok, och det ska det bli. Mm. Men just nu är det lite rörigt. Men om ett år ungefär, ja, så ska det nog vara klart. Vilket betyder att du har det, och så när jag hör när du berättar också, du har ju uppenbarligen kommit långt. Jo, det finns. Jag tycker nog att jag har kommit långt i den bemärkelsen att jag har liksom kunnat liksom lägga ramen för hans liv. Jag tycker att jag kan se det. Och jag tänker också att vad då ska jag bidra med? Jag tänker att det handlar om att man helt enkelt får skruva på det här med den här sätta in honom i sitt kontexten. Sammanhang på ett tydligare sätt än vad man tidigare har gjort, och se att äran tycks ju ha spelat en jättestor roll. Och sen också det här med att han är så... Ja, äran verkar spela roll både för honom men också i den här rättegången. Det säger väldigt mycket om tiden, tänker jag. Men sen också det här att man ju då frestas ju såklart att försöka skriva lite fram honom. Vem är han? Mm. Och jag tänker också att han liknar lite grann den här. Han har faktiskt gått på en del smällar, men han är hela tiden det här att lyckan växlar och sen så händer det och sen händer det. Så det här är den olycklige. Det handlar inte om, tror jag, att han är olycklig så som vi idag tänker oss, alltså lite mer psykologiskt deprimerad. Utan att olycka på 1600-talet handlade mycket mer om det som vi idag lägger i begreppet tur. Alltså att han är... Och att hela den här tiden präglades ju av en syn på alltså mänskligt handlande. Det var inte liksom en fråga om socialpsykologi eller beteendevetenskap, utan det handlade om dels vad man hade för börd och kön, men också om man hade tur. Mm. Man ska ha tur. Alltså lite grann så här att om stjärnorna står rätt eller så, när man säger lycka till, så tänker man ju... Ja, ni förstår, alltså det är lite grann som att han såg sitt liv och såg väldigt många sitt liv. Och det är också nog antagligen det som ligger bakom att Konrad Gyllenstierna blev så himla arg. Därför att han tyckte då att när Lasse har skrivit kontinuerat av Lucidor den olycklige, och så han skrev under sin dikt, så var kontinuerad, rad, Konrad, fick han det till, Lucidor. Vad är det om inte en omskrivning av Lucidor, lysande stjärna, någonting lysande, en gyllene stjärna, en gyllenstjärna. Alltså det är en lömsk omskrivning av Konrad Gyllenstiernas namn. Så det som han blev så arg över, det var att han har skrivit Konrad Gyllenstierna den olycklige. Det är det står på titelbladet. Och att olyckliga i det här sammanhanget handlar om att han har god börd visserligen, men det är en sån person som det gnisslar om. Alltså det här är en person som vars framgång och ställning i samhället skulle kunna vara en chimär. Alltså hans ära är attackerad i grunden. Mm. Så jag tror inte alls han var utan humor, utan det här var bara så övermåttan fräckt av den där killen, vem som helst. Mm. Och han säger också det, eller hans advokat säger i rättegången, att om vem som helst, som den här, vem han nu är, kan skriva en sån här sak, ja då går snart ingen säker. Det var liksom hans argument. Så att jag menar, det finns mycket här som är... Och om jag har förstått det här rätt, det vi kan se fram emot då, det blir att det nu för första gången, det blir inte en litteraturvetare som diskuterar Lasse Lucidor, utan det är just en historiker som gör det. Så... Då får vi tacka dig för det. Då har vi något att se framåt om ett år.